Hej och varmt välkomna till Esters musikverksamheters studieförbundet Vuxenskolans adventskonsert år 2015. Det där är ett högtidigt, eller hur? Ja, det är jättetrevligt att se er här, att ni har fyllt varenda plats framför oss. Vi har ju lite tradition här, alltså 5 år här i år. Det femte året vi är på Lutherkyrkan och håller adventskonsert. Och 5, det är liksom halvvägs till 10, tänker jag. Så att vi är halvvägs helt enkelt. Och jag brukar, de här kvällarna när jag är på lite extra gott humör och har minnet med mig, så brukar jag tacka en massa efteråt sådär, artister och andra som har varit behjälpliga. Och jag har en liten tradition också i att alltid glömma att tacka en av de viktigaste personerna. Och det är Marcus Wallon här på Lutherkyrkan Marcus gör ett fantastiskt jobb. Han har stöttat oss här i 5 år och det är han som sätter ljuset här och han liksom finns med överallt och gör det här möjligt. Inte bara med praktiskt handlag utan med mycket vänlighet och fighting spirit. Så tack Marcus. Idag kommer jag inte glömma att tacka dig. Vi ska alldeles strax starta, bara innan vi kör igång med advents- och julstämningen så måste vi bara, vi öppnar med en, vi gör en helt annan öppning idag för att som det ser ut här utanför oss, alltså med regn och grått och mörker, så vi måste först ha liksom den rätta jul- och vinterstämningen, så den tänkte vi sätta först och sen startar vi adventskonserten efter. Vi hade det här med sig, men vi får se det här som en snödans. Stämma. Känner du snödropparna? Snöflingarna faller. Har man
tur kan man få se en annan tomte. Thank you.
Tack så hemskt mycket. Nu ska vi duka om scenen lite, för det är snart dags för kvällens första gästartist, och det blir Baby Chickens från Uppsala. Men medan vi ringer om här, så har vi också en annan tradition att fullfölja. Och det är att vi har en herre här i publiken som tänkte gå upp och komma upp här till oss och byta några allvarliga ord med er här ute. Välkommen Lars O. Eriksson. Bandet som står här på scenen just nu, de heter Baby Chickens. Och för lite drygt en vecka sedan så spelade vi på Teater Lanka. Då hade vi ett program helt bestående av Per Gessle-låtar. Och nu tänkte vi spela en av de låtarna för er. Yeah.
about sex, love, and magazine. They drag the waves of the magazine. She goes, ah, hey boys, bad that never said this night. Where's that cool and it's hot times? I go, ah, my love. Ja.
Sång för er som ni kommer att bli andäktiga över.
över kvällens andra omringning. Så håll tålamod, kära vänner. Vi är strax tillbaka med Fetch Riders of the Storm. Jailers, won't bring their covers down.
Nästa sång handlar om en kvinna vid namn Maria. Och fast vi har två stycken Marior här i verksamheten så handlar inte låten om någon av dem. Utan en helt annan Maria. Marias sång. Thank you.
Mina damer och herrar, vid mikrofonen, David Ivarsson.
Kvällens nästa gästartist kommer snart att intaga scenen. Och det blir inga mindre än Esters orkester. Jag passar på att presentera bandet när vi gör oss klara. På sång har vi Emma Pettersson. Hon spelar också slager. På sång, P.O. Adolfsson. Och bakom henne har vi Peter Lundin.
en bas, Christer Monnier, den har blivit väljare, Christer Monnier. På trummor, mina damer och herrar, Viktor Johansson. Och sist, men absolut inte minst, Johan Berg, solo.
Det finns en person till här. Jag nämnde inledningsvis att jag brukar glömma att presentera och tacka Marcus Wallon. Det finns en person till, står det nu, som nästan aldrig blir omnämnd på de konserterna. Och det är jättegaligt, för det är den personen kanske, som kanske borde bli omnämnd mest av alla. Och det är körledaren Maria Teresa Bodell.
Jag kan berätta för er som inte vet att det här bandet som ni ska få höra, Jim Daniels, vi var i Sundsvall för några veckor sedan och deltog.
medverkat i en tävling som heter Musikslaget, som är liksom en stor rikstäckande tävling för artister med funktionsnedsättningar. Och det är liksom intag från hela landet, de 10 bästa per år, de väljs ut för att åka upp till Sundsvall och göra riksfinalen. Och där var vi, och vi vann nästan. Det är en pris skamlighet, eller vi fick ju faktiskt hederspriset. Företagen som finns i just Frösunda. Och då hade folk hört av sig från bland annat Halland och Stockholm och röstat fram oss. Så vi vann inte juryns pris, vi vann folkets. Folkets. Vi ska få höra låten som vi tävlade med. Den låt som jag gjort själva, den heter Just Need Some Rock and Roll. Thank you.
Det finns kanske lite olika synpunkter om han som har skrivit nästa, vår sista sång på sistone. Men vi tycker att det här är en väldigt extra, speciellt fin sång att avsluta med just i år. Tack ska ni ha. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Thank you.
säger att familjen du känner, lägg aldrig av.